Jag är Julia. Och jag är Steffi. Och nu ska vi göra sån här ten facts om oss. About oss, ja. Okej, nu börjar vi. Första frågan. Vad är ditt smeknamn som bara din familj har kallat dig? Skitunge. Nå, nej. Vännen och typ Fifi. Nå, jag har typ Julia och sen har jag Julle Julius och sen typ Sniffus. Andra frågan. Vad har du för konstig ovana? Jag har typ att de mandariner och apelsiner måste jag alltid ta bort det där skinnet som de har på. Jag stirrar. Nej, okej. Okay. Yeah. Ja, jag gör det faktiskt. Jag vill bli av med det. Tredje frågan. Har du några konstiga fobier? Nå, djupt vatten. Det har jag också. För att sen, eller om det inte är så här klart. Ja. Men det känns jätteläskigt den tanken att det är helt sjukt djupt och sen att det kan finnas typ en massa hemska oljöjta sådana creatures där. Ja. Och sen typ, jag är rädd för valar och, och alla så här jättestora vattendyr. Okay. Valar, ja. Ja, jag är läskiga. Det är bara det att de lever så djupt, eller de kanske inte lever så jättedjupt. Jag är rädd för mörker. Ja, jag är också rädd jag för mörker. Jag är rädd för mörker. Men inte ute, för ute är jag inte rädd. Ja, om jag är med här, kompisar. Om jag är i skog i mörker, sen är jag inte rädd. Men om jag är inne i mitt rum, jag så är jag rädd. Jag är i en skog, men liksom om jag är inte rädd typ i stan. Jag tycker om skogar. vad gör du i hemlighet när du är ensam hemma? Jag dansar och jag sjunger. Jag provar min mammas kläder. Vad hatar du då andra gör? Äta snorkrock och usch, det är så äckligt, usch. Jag hatar när andra irriterar dig. Ja, förstås, men det hatar väl alla. Vad gör du då du är nervös? Jag biter på naglarna. Jag pruttar. På vilken sida av sängen sover du? Jag sover på hela sängen. Jag sover typ närmare väggen. Varför ska man liksom inte vara på den platsen? Jag sover närmare på väggen för att jag inte ska falla på ner på väggen. Golvet. Ja, jag sover närmare väggen för att jag inte ska falla på golvet. För att det har hänt några gånger. Ganska många gånger. För jag går i sömnen också. Men du har ju inte så högt. Jag pratar i sömnen. Vad var ditt första mjukisdjur och vad hette den? Min var en groda med stora ögon och jag döpte den till Bulla. Fråga inte varför. Min var en nalle som hette Nalle. Mycket kreativt. Grattis. Vad säger du alltid då du är störd på någon? Nu jag säger typ sluta. Jag säger sluta. Jag vet inte. Det är en konstig fråga, okej? Okay? Jag säger Vad har du på dig då du sover? Jag har på mig ett linne och sen har jag på mig ett par shorts. Jag har bara en stor t-skjorta. Och det var allt. Det var allt. Så nu känner ni säkert oss lite bättre. Ja. Och det är bra att känna oss. Och... Jo! Hej då! Hej då!